Allt började för några år sedan. Det var höst och jag låg och scrollade på telefon. Men så plötsligt stannar jag upp och känner hur en irritation växer i mig. En stor influencer skriver om någonting som ska bota en rad olika sjukdomar. Personen har till och med lagt till en referens för att verka trovärdig. Referensen leder mig till en av många hemsidor som riktar sig till att sälja hälsa. Det var första och enda gången som jag har kommenterat, väldigt vänligt vill jag tillägga, på en influencers inlägg. Kommentaren togs bort inom en minut och jag blev blockad. Och miraklet som påstås kunde bota så mycket, det var sellerijuice. Här tändes min gnista om att jobba med hälsoinformation. Historiskt har det alltid funnits ett intresse av att må bra. Men idag finns en hel industri med syfte att sälja produkter eller tjänster med löfte om bättre hälsa. Men är detta verkligen ett problem då? Delvis. Vi möts dagligen av så mycket hälsoinformation och en del av det är missinformation. Det vill säga sånt som helt enkelt inte är sant. Och ju mer information vi möts av, desto svårare kan det bli att hantera den. Vår förmåga att både hitta, förstå och värdera information, är detta sant eller inte, det påverkar vår möjlighet att ta beslut som är bra för vår hälsa. I Europa så har man sett att 50% av den vuxna befolkningen har svårt för just detta. Och det här med att förhålla sig till hälsoinformation, det har vi i forskarvärlden ett fint ord för. Hälsolitteracitet. En låg nivå av hälsolitteracitet innebär ofta en sämre hälsa. Att man besöker sjukvården oftare och har svårigheter med att följa behandlingsplaner. Som till exempel att ta sina livsviktiga mediciner i rätt tid. Eller att göra den så viktiga, kanske lite tråkiga, skade- och sjukdomsförebyggande träningen. Det är inte helt lätt och idag ställs dessutom högre krav på oss individer då vår sjukvård har kommit så långt. Den är så bra, men så komplex. I våra nordiska grannländer och i världen arbetar man mycket med hälsolitteracitet. Men än så länge inte i Sverige och det vill jag ändra på. Och då behöver vi mer kunskap i vår svenska kontext. Så jag gjorde en studie. Jag skickade ut ett frågeformulär till 250 personer i åldern 30-60 år och bad dem svara på frågor som handlar om de tycker det är enkelt eller svårt att hitta hälsoinformation, förstå den, värdera den, kan jag lita på detta eller inte? 70% svarar, det är inga problem, det är superbra. Men säger jag verkligen att frågeformulär allt? Nej. Så jag intervjuade också 19 personer och när jag samtalade med dem så kom det fram att de som hade en hög nivå av hälsolitteracitet, det vill säga inga svårigheter att förhålla sig till hälsoinformation, de var mer källkritiska och sökte efter mer information för att skapa sig en helhetsbild. Medan de med låg nivå, ja, de gick lite mer på magkänslan. Känner man igen informationen, oavsett om man hade hög eller låg nivå, ja, då ökade tro på den. Då kvittade lite var informationen kom ifrån. Men i slutändan var motivationen en nyckel för att ta bra beslut eller agera baserat på hälsoinformationen. Men där de med låg nivå av hälsolitteracitet till och med kunde skippa ett återbesök hos läkaren om det inte upplevdes motiverat. Och de flesta var helt överens om att det finns ett överflöd av hälsoinformation och det är inte positivt. Så vad säger det här oss då? Jo, den stora mängden hälsoinformation ställer till det för oss oavsett om vi har lätt eller svårt att förhålla oss till den. För även om den syftar till att vi ska få en bättre hälsa så finns det en risk att den har motsatt effekt. Så det är viktigt att vi jobbar vidare med dessa frågorna så att din eller din närståendes hälsa inte försämras för att till exempel mediciner inte tas som det ska eller vi förlitar oss på dessa lovande quickfixen. För leva gott och länge, det vill vi ju alla göra. Med eller utan sellerijuice.